Sherpa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Då är snart påsk. Det är fredag idag och klockan är faktiskt, det är faktiskt redan natt. Jag sätter mig och håller min magkora. Men jag är nu kvart i ett natten. Jag spelar in den här visen. Så att idag stiger det är 2 dagar kvar till påsk, så ska jag faktiskt testa en som heter Marabou Oreos Mini Eggs. Och det är påsk. Det är påsk tar jag på. Så att vi ska se. Ja. Fint omslagspapper. Det här med Oreo. Då var den fylld med Oreo. Klassisk ägg. Så här. Det är så. Ja. Jo då. Rekommenderar dem. Man känner hur ren smak gör man. Liten fin påse. 20 spänn gick jag snabbt på. För jag tror 8 ägg. Jaja, helt grej ändå. Jag hoppas att ni gillar min video, att jag testar Oreo Mini Eggs. Så, i påskversion. Så syns vi nästa video. Ciao, ciao.